Ner till Tony och Uffe. Då har vi plockat fram Mark från för idag är han på Peanut Racing. Hjälper dem, stöttar dem i deras framgångar. Normalt sett kör han ju i Valhalla Racing. Ja. Men eftersom inte vi kör själv så är vi lite utlånade lite här och där. Hur har det gått idag? Ja, men jeg synes, det går fint. Vi holder en solid tredjeplads derude, og vi har ikke rigtig nogen tekniske effekter, så det går fint. Ja. Det bara rullar på. Ja, hvis vi kan holde farten derude nu, så ser det rigtig godt ud. Nu när ni sitter lite med strategi och sånt, vad är målet idag? Är det andra plats, tredje plats, första plats? Jeg tror, at målet må være, om vi kan holde podiet på en tredjeplads. Jeg tror, at 1'eren og 2'eren ligger for langt væk. Det tror jeg. Men en tredje plats, det vore väl ändå en ganska bra en sån här dag? Ja, jeg synes, det ligger inden for skiven. Altså, man kan sige, at generelt er målet for teamet, om vi kan holde et podie, og det gør vi i dag, så, som det ser ud nu. Vi har selvfølgelig stadigvæk, hvad har vi, 2 timer og et stykke tilbage, så hvis vi kan holde tredjepladsen, så holder vi strategien. Hur mycket av dagens framgång är din förtjänst? Nå, men man skal 50% vil jeg sige. Jeg har jo lært af den bedste, når jeg selv kører, ikke? Så jeg synes, at jeg har taget mig på, at hvordan man lægger en god strategi. Jag kan säga att jag är stolt över det. tak. Du, stor lycka till idag och så pratas vi vid lite senare. Det gør vi. Tak. Tack så mycket. Ja, det var Tony. Ja, jag frågade han ju hur många procent.